Ja, under flera år så har världens finansmarknader påverkats i stor grad av låga räntor och stimulanser. Och i centrum för detta så har världens centralbanker funnits, inte minst den amerikanska centralbanken Federal Reserve. Det här ska vi prata om idag. Välkommen, Roger. Tack så mycket. Om vi börjar så här, vi som svenskar, varför ska vi bry oss om vad amerikanska centralbankerna hittar på? Ja, till att börja med så är det så att Fed är ju Fed är ju den centralbanken i den största ekonomin i världen. Och inte nog med det, tittar man på svensk ekonomi så är vi ju en av de mest utrikeshandelsberoende ekonomierna i världen. Och USA enkom står för, säger kommerskollegor, 150 000 i svensk sysselsättning. De står kanske för en 10-15% också av vår BNP, vår inhemska efterfrågan. Så det är en väldigt, väldigt kraftig effekt från Federal Reserves politik på USA och i sin tur på Sverige. Kan man säga att vad Federal Reserve gör kanske är lika viktigt som vad vår egen riksbank gör utifrån ett svenskt investerarperspektiv? Ja, jag skulle nog vilja säga att det kanske är ännu viktigare, för det är ju också så att med hjälp av den amerikanska centralbankens politik så påverkas ju börser, valutakurser och så vidare över hela världen, och det spelar ju över inte minst på svensk ekonomi. Vi ska prata lite senare om hur det här har gått med de här stimulanserna och vad vi kan förvänta oss framöver, men om vi börjar med hur ska vi förhålla oss till de stimulanser, låga räntor som har varit? Finns det någon stor risk här som vi kanske ska tänka extra mycket på? Ja, det gör det ju helt klart. Nu är det ju som vanligt så att det är ganska skilda läger i den här frågan. Men samtidigt kan man komma ihåg då att någonstans kring 5% försvagning av amerikansk dollar. Vi har fått en nedgång i amerikanska långräntor på 1,5 procentenhet. Vi har fått en 0,5 procentenhet högre inflation och så vidare. Så det finns en mängd effekter, stora positiva effekter från just QE. Och då har vi inte ens börjat att väva in liksom hur räntesänkningarna i sig har spelat en roll. Så det är klart att det finns massor med risker på det här. Och inte minst börsen som en del sån här studier pekar på kanske har bidragit med 10-15% i börsutvecklingen. Mm. Vi ska fortsätta grotta ner oss i det här, men först ska vi titta och framförallt lyssna på vad Feds ordförande Janet Yellen och andra människor har att säga om de penningpolitiska åtgärder som vi har sett de senaste åren. Marknaden förväntar sig att Fed inleder sin nedskalning av balansräkningen, det som kallas QT, quantitative tightening, i september. Och marknaden tvekar just nu när det gäller en räntehöjning i december, men det behöver inte Yellen oroa sig för just nu. We have indicated that we will be watching what happens very carefully in the economy. The hawkish Federal Reserve, Janet Yellen announcing a hike and signaling more. De har höjt räntan 4 gånger och de kommer att fortsätta göra det i år och in under nästa år också, i alla fall om man ska tro deras egen prognos. Men tittar man i ett historiskt perspektiv så är det ju väldigt långt ifrån de räntetopparna vi har sett historiskt, och frågan är om vi någonsin kommer att komma tillbaka dit. Ja, det där visar väl ganska tydligt att det finns två rätt tydliga åsikter om vad de här åtstramningarna kommer att innebära. Men det belyser också en annan sak, och det är att Fed framledes kommer att ha två instrument att använda sig av. Och dels är det ju då takten på de här monetära åtstramningarna då de kommer att sälja sitt obligationsinnehav. Och det andra är ju som sagt vanliga räntehöjningar och sänkningar. Men då måste jag fråga dig, Roger. Räntehöjningar, slut på stimulanser, är inte det ett tecken på att ekonomin mår bra? Du känner mig, jag vill ju oroa mig lite grann. Ja, jag känner det. Och därför har vi med de här graferna också. Vi ska titta lite grann på hur det här spelar in, hur det har spelat ut också, framförallt för vad som kan hända framöver. Ska vi börja titta på den första? Du får rulla här. Och det här är väl det som vi varit inne på. Det här är ju någonting som jag gillar. Jag är ju en aktiekille, får man ändå säga. Aktiemarknaden är blåa, va? Yes. QE, det vill säga likviditetstillskottet, är vita. Precis. Fin korrelation. Ja, nu ska man väl alltid vara lite försiktig med att tolka två trendande serier. Men man kan väl bara lite snabbt konstatera att det här var faktiskt en av de saker där jag gick en av mina största misstag som analytiker. För när QE satt igång, då var jag helt övertygad om att det skulle bli som Ben Bernanke sa några år senare, nämligen att QE är toppen, men problemet är att det funkar i praktiken, men inte i teorin. Och jag trodde att man skulle följa teorin hårdare, det vill säga att det här skulle inte funka alls. Jag trodde helt enkelt att alla de här åtgärderna skulle bli stående på Riksbankens konton eller centralbankens konton istället. Men det som har hänt är ju att banktjänstemän, bankirer kände att nej, men vad sjutton, vi har avkastningskrav. Vi tar de här pengarna som vi kan låna billigt. Vi tar och köper framförallt och andra finansiella tillgångar. Då började man lite försiktigt med statsobligationer, med andra räntepapper. Men så småningom har man ju tagit sig in i lite mer exotiska instrument. Det var ända bort till aktiemarknaden. Ja, härligt. Det här är den finansiella sektorn. Om vi tittar på hur den reala ekonomin har påverkats, så har du ett par bilder som visar på att det kanske inte har gått fullt så bra.
Nej, och det är ju det här som jag tycker ändå man ska ta med sig lite grann, och det är också därför som jag ändå är lite orolig fortfarande. Och det här handlar ju om hur löneutvecklingen sett ut, och här kan man konstatera då att under de senaste åren så har vi haft en ganska svag löneutveckling. Här tittar vi på två olika mått egentligen. Det ena är ju det här vanliga timlönemåttet som de flesta tittar på, men i USA mäter vi ju löner på en mängd olika sätt. Om man vill ju också få in till exempel hur ser bonusutbetalningar ut och så vidare. Om det nu sker några förändringar, då använder vi det som kallas för PCA. Och vad står PCA för? Principal Component Analysis. Självklart. Mm. Och den är då den bästa måttet, tycker du, att titta på vad gäller just löneutvecklingen? Jag tycker att det här är ett rätt bra mått. Och det är ju helt enkelt för att det tar hänsyn till mycket mer saker än vad det här vanliga timlönemåttet gör. Och vad det här gör är att försöka filtrera ut genom all lönestatistik vad är den, vad ska vi kalla det, minsta gemensamma nämnaren. Och den visar ju helt tydligt på att vi fortfarande ligger ganska långt under någon form av trendnivå, även om det ser kanske lite bättre ut. Det är ändå lite uppåt. Men varför är Fed så besatta av löneutveckling, för de får man ändå säga att de har varit. Ja. Nej, men det är ju så helt enkelt att löneutvecklingen står för en så stor del av det som driver inflationen. Så får vi inte igång löneutvecklingen, så får vi inte igång inflationen. Och då kommer vi inte att få upp räntorna. Så jag tittar lite grann på investeringen också, för det är också någonting man hade hoppats på. Mm. Att nu skulle det börja investeras från bolagen. Ja. Ska man titta på det lite mer på ett långsiktigt perspektiv, så kan man konstatera att vi pratar ju om att man har fått igång liksom investeringar i finansiell sektor, och det har kommit ända ut till aktiemarknaden och så vidare. Och man har faktiskt tagit ytterligare ett steg och faktiskt ut i realekonomin så tillvida att bygginvesteringarna har tagit fart. Men det som är intressant är ju inte, för de drivs ju precis som i Sverige av liksom ränteläget och så där generellt. Men det som är intressant är hur optimistiska är företagen. Och tittar vi på hur de icke-finansiella företagen har investerat, så kan man konstatera att den här trenden är ju inte speciellt rolig. Och faktum är att tittar vi på det i nivå, då är nivån här och nu ungefär 20-25% under vad den borde ha varit om de här förkristrenderna hade stått sig. Varför vågar man inte investera mera när man har haft ett sånt perfekt läge att göra det, kan tyckas? Ja, anledningen till att man inte vågar investera, det är väl helt enkelt att man är osäker. Och det är där som de här pengarna, de här likviditetstillskotten har kommit in. Ska vi titta lite grann på deras balansräkning kanske? Ja, vi gör det. Det är rejält, antar jag. Nu får du förklara det här. Den blåa, det är de totala tillgångarna som Federal Reserve har. Mm. SOMA, vad är det då? Ja, det kallas för System Open Market Account. Och om vi går tillbaka till ett steg, så kan man börja här, så kan man konstatera att här någonstans innan krisen, då var Feds balansräkning ungefär $1 billion. Och nu, mycket det också? Ja, 1 000 miljarder dollar. Mm. Rätt mycket pengar. Sen kom krisen och man började stimulera, och då är det framförallt genom den här vita linjen som man då har stimulerat. Och nu då har man börjat säga att ja, men vi ska börja trappa av lite grann ungefär, eller upp mot 50 miljarder dollar i månaden ungefär. Men här är det viktigt att komma ihåg då att den här trenden som vi har här innan krisen, den kommer ju antagligen fortsätta. Så Feds balansräkning när man slutar med de här QT kommer ju vara betydligt större än vad den var här borta. Så någonstans här mot 2020, om man nu fortsätter med de här... Och varför är det viktigt att titta på att den trenden kommer fortsatt uppåt? Hur kommer det påverka ekonomin i stort? Därför att det här är de pengar som ekonomin och framförallt bankerna behöver använda som grund för att kunna låna ut i sin tur. Mm. Och här är det ju som sagt en rätt tydlig uppåttrend. Så redan de här börjar mötas om det blir intressant. När kommer Fed sluta med sina åtstramningar? Och finns det tillgångar så finns det skulder ofta. Precis. Så vi tittar på det också. Helt riktigt. Och det är ju det här gröna fältet där vi då har bankreserver som kanske är det mest intressanta av allt. För innan krisen då behövdes det så här lite bankreserver för att få sån, får man säga, ganska ordentlig fart på amerikansk ekonomi. Efter krisen så har vi haft så här mycket bankreserver och ändå inte fått fart på den amerikanska ekonomin. Och vad säger det här enorma gröna fältet, om vi går tillbaka en bild? Vad betyder det? Att vi har, det är en enorm... Det här är vad bankerna borde låna ut. Det är därför som inte QE har funkat i realekonomin. De här pengarna de borde ha satts till ordentlig nytta genom att man köper maskiner och investerar, men också konsumerar för guds skull. Men det här har alltså inte hänt, och det som vi tror kommer hända nu då, eller när man drar ner det här, det är ju frågan om kommer bankerna börja strama åt ännu mer. Gör de det, då har vi ju ett stort problem, och då riskerar vi det här faktiskt att sluta betydligt sämre än vad jag hoppas på, du också tror jag. Okej, okay. Oj. Så får du inte säga. Och vad menar du att det inte kommer sluta väl? Vilka signaler ska vi titta på då? Vad är det kan resultera i? Ja, risken är ju här helt enkelt att bankerna blir mer och mer stressade och känner att vi har inte så mycket extra likviditet att använda oss av. Och så har vi dessutom en massa regleringar som gör att det kräver en massa likviditet. Så nu är det nog bäst att vi börjar strama åt lite grann igen, så att de här bygginvesteringarna börjar kanske gå tillbaka igen och så vidare. Och framförallt kanske då att aktiemarknaden och andra såna här mer högriskmarknader helt enkelt börjar försvagas lite grann. Men du, Federal Reserve, de är inte ensamma?
Om man tar stora balansräkningar, ska vi titta på hur det ser ut. Här har vi förutom Federal Reserve som är orange, vi har ECB, lila, vi har Kina där nere. Mm. Och så har vi övriga centralbanker och det totala då, det är den här vita linjen och det är då i procent av global BNP. Mm. Ganska höga siffror om man tittar jämför bara inte så länge sedan. Nej, alltså, det här är ju någonstans över 25 biljoner dollar. Jag gjorde en ganska snabb övning, det är säkert någon som kommer rätta mig sen efteråt. Men om jag fick det nu till rätt, om man tar 100 dollarsedlar och staplar dem på hög och sen så vidrar vi dem varv runt jorden, då är det 680 varv ungefär runt jorden med 100 dollarsedlar. Så det här är ju en ofantlig massa pengar. Och nu kommer man börja ta bort det här på global basis. Det är Fed som går först, men vi väntar på ECB och så småningom också Riksbanken. Vad händer då? Det är det som är den stora frågan. Och vad händer då? Ja, grejen är att jag har ju sett det här QT och räntehöjningar som en sån här sak att äntligen så kommer slutet på den här finanskrisen. Men jag frågar mig allt mer och mer, är det inte början på en ny i alla fall? Ja, framtiden får utvisa om det blir så. Vi är tillbaka igen om en vecka. Vad har du någonting på gång som du... Vet du kommer prata om då eller? Ja, jag tänkte vi skulle ta på oss Maos lilla röda keps och prata lite grann om ojämlikhet och vad det betyder för världsekonomin. Det blir spännande. Roger, ha det bra. Detsamma.